Skånes effektkommission säger att prisområde 4 är Europas mest obalanserade elområde. Region Skåne har som mål att 80% av elanvändningen i Skåne ska vara förnybar 2030. Självförsörjningsgraden ska också öka från 15 till 50% för att säkra kapacitet och robust leveransförmåga och för att stabilisera elpriserna. För att uppnå det krävs ytterligare minst 3 terawattimmar förnybar el jämfört med idag. Och det finns planer på att bygga ut både vind- och solproduktion. Man har också identifierat att man har ett behov av storskalig energilagring för att kunna möta de här målen. I prisområde 4 har man gjort bedömningen att cirka 1000 megawattimmar lagring kommer att behövas. Jag heter Maria Sävström och jag jobbar på Mind Storage med ansvar för miljö- och tillståndsfrågor. Mind Storage är ett energilagringsföretag som nyttjar existerande infrastruktur som gruvor, stenbrott och bergtäkter för att lagra energi och på så sätt hjälpa till att möjliggöra och snabba på den gröna energiomställningen. I Sverige och i världen så går vi mot mer och mer fossilfri tillverkning av el. Vilket är positivt. Problemet är att vinden blåser när den blåser och solen lyser när den lyser. Och det matchar inte alltid konsumtionsmönstret eller när vi har behovet av elen. El är egentligen den ultimata färskvaran som måste användas i samma stund som den levereras på nätet. Och det är här ett energilager av Mind Storage-modell kan göra nytta. En Mind Storage-anläggning bidrar inte med något egentligt tillskott av förnybar produktion utan är snarare en möjliggörare till högre nyttjandegrad av den lokalt producerade elen eftersom lagringen gör att en eventuell överproduktion vid blåsiga och soliga stunder kan lagras över dygnet. Just nu tittar vi på att bygga ett energilager i Skåne på Vångaberget i anslutning till Ivesjön i Kristianstad kommun. En Mind Storage-anläggning fungerar som ett stort batteri genom att ett stenbrott på Vångaberget fylls med vatten från Ivesjön när elbehovet är lågt. Mind Storage-anläggningen kan sedan generera el till nätet när behovet är stort genom att vattnet i stenbrottet töms tillbaka i sjön via elgenererande turbiner. Den planerade Mind Storage-anläggningen kan leverera mellan 25 och 50 gigawattimmar per år beroende på behov och elnätets kapacitet att ta emot el. Och det som är bra med en Mind Storage-anläggning är att den är väldigt flexibel. Den kan hjälpa till att lagra energi när man producerar mer el än vad som förbrukas. Den kan hjälpa till att balansera elnätet. Den kan leverera el när det finns ett underskott. Och den kan till och med vara till hjälp vid ett större elavbrott. För regionen kan Vånga-anläggningen innebära ett bra stöd energimässigt. Vi kommer till exempel under tiden som vi tappar vatten uppifrån anläggningen ner till sjön generera el så att vi kan försörja större delen av Kristianstad stads hushåll. Anläggningen består i sin helhet av ett övre och ett undre magasin som här i Vånga utgörs av stenbrottet uppe på Vångaberget och det nedre magasinet är Ivesjön. Däremellan lägger vi en vattentub eller en tunnel som leder vattnet via en turbin för elproduktion och en pump för att leda tillbaka vattnet upp till stenbrottet. Själva kraftanläggningen med turbiner och pumpar kommer vara placerad i en byggnad vid Ivesjöns strand och byggnaden kommer att smälta in i omgivningen och egentligen bara synas från sjösidan. När ett Mind Storage är i bruk så är det väldigt diskret. Både turbiner och pumpar är inbyggda och ljudisolerade och inget som allmänheten eller djurlev kommer att störas av. Det är egentligen bara vattennivån i stenbrottet som kommer att variera över dygnet. I sjön märks det ingen nivåskillnad, för där kommer vattennivån bara påverkas en knapp centimeter. Precis i anslutning till utsläppspunkten så kommer en lokal påverkan på bottenförhållandena i sjön ske. Men där har vi för avsikt att kompensera det på bästa sätt och helt i samråd med länsstyrelse och kommuner. En sån här verksamhet kräver miljötillstånd enligt miljöbalken. På vår hemsida kan man hitta all information gällande tidsramar, vilka undersökningar vi gör och hur man tar kontakt med oss.